Mina damer och herrar, får jag föreställa för er Jorika Dahlnäs. Välkommen. Mina damer och herrar, välkomna till Kimono Show på Kungsträdgården. Det har blivit nästan tradition, eller hur? Vi träffas en gång i året. Ja, då ska jag berätta lite om kimono. Kimono är japansk nationaldräkt. Vi har olika sorts kimono. Ursäkta mig, jag tappade bort min modell. Det ska komma i ordning, annars är detta så lång tid varje gång jag hämtar en och en. Men festen, det händer i happening, eller hur? Jag trodde det var scenen, så jag doppade min fot i vatten. Så det såg ni. Sånt händer ibland. Så jag är alldeles blöt med, i höger hand. Men det gör inget. Det är fest. Ja, som sagt. Tre sommarkimonor av bomull. Och de tre, akta, du ska inte backa, det är vatten. Jag har gjort det redan, så du ska inte fortsätta. Ja, och sen de har sommarjacka och bomull. De ska gå på sommarfest. Eller de ska hjälpa någon i kvarter. Då använder man den här kort. Sommar kimono hittar i Prag. Ibland de får det från sina anställda eller från firma, så det står deras firmanamn på bröst eller ryggen. Tack så mycket. Det första IT-jacka heter försäkring, sociala försäkring. Jag har fått det från en väninna som jobbar på socialförsäkringen. Det sista också, detsamma. Det står också socialförsäkring. Ja, varsågod. Ser ni, det här är riktig japansk kimono. Klädda på riktigt också. Kyoko valde, hon har många kimonor, men hon tyckte den här kimonon passar jättebra ihop med väder, det klimat och sen tid för körsbärsblommor. Hon måste visa publiken som står högra sidan, det tänkte hon. Ja, tack så mycket. Varför nästa modell har grön mönstrade kimono? Jo, det är färger varfri. Man kan välja nästan vilken färg som helst oavsett var man bor. Fast det, om det är Japan, då finns det oskrivna regler när det gäller färg. Hon har siden olje. Så jag har knytit den långa båormade obi i dubbelknyt i ryggen. Det syns inte. Men obi är ungefär 4 meter lång, 4,2 ibland. Man måste knyta någonstans, då gör jag det i ryggen. Och nästa kimono, väldigt stilig. Hon valde i mörkblå. Hon är alltid stilig. Det spelar ingen roll om det är västländska kläder eller japanska kimono. När det är stilig, då är det stilig oavsett vilken nation det gäller. Risco valde idag lite färg, starka färg. Det passar utmärkt i vår säsong. Det syns, det lyser vackert. Hon valde mörkblå obibälte
som lyfter kimonos färg. Det syns inte så väl, men den här sidan kimono. Hon kan gå till väldigt fina fester i den här kimono. Hon kan variera finare obi till högre högtidiga fester. Men japaner går inte bara på fester, de är ibland hemma. Då använder man lite enklare kimono. Vad som gör enklare, det gör mönster som avgör. Inte alltid material. Det här är mellan kimono. Man kan välja själv vilket mönster, vilket material. Även siden, bomull, hampa, det spelar ingen roll. Men om man hela mönster upprepas i hela kimono. Det mönstrade kimono är alltid mellan kimono. Så när man ska gå på riktigt fina fester, högtider, högtidsfester, då ska hon inte bära den där kimono. Men hemma, hälsa på kompisar, fest hos kompisar, kan hon använda det här. Och Mihoko har likadana kimono, mellan kimono, mönstrade kimono. Hon valde den här mönstret som passar bra till körsbärstider. Det är smaksak, vilken färg man vill välja. Hon valde en vacker röd bältet till blå kimono. Man kan ha det ton i ton eller man kan ha kontrastfärg. Första modell har ton i ton kimono obi. Obi betyder bälte på japanska. Och andra modell har kontrastfärg, röd bälte på blåa kimono. Det här är utsökt vacker mellan kimono. Båda är siden. Väldigt mjuk och lätt. Det är väldigt känd märke på det här mönstret, den blåa. Och andra kimono har inget liv. Man kan använda hur länge som helst på samma kimono. Man kan ärva, man kan ge till barn. Man kan låna av kimono. Kimono har en storlek för alla. Så man kan låna den, kimono från andra. Man kan låna ut också. Som sagt, Kimiko valde kontrastfärg på sin kombination. Mihoko till vänster från mig. Hon har kimono som hon använde för 20 år sedan, sa hon. En vacker siden kimono. När hon träffade sin man första gången, då hon valde den här kimono. Och hennes man förälskade henne genast i den här kimono. Den här kimono är så vacker så hon kan fortfarande använda än idag. Kanske 20 år till. Nästa kimono. En eller tudelade kimono. På det viset man behöver inte bära det obekväma bältet på sig när man jobbar hemma. Och sedan hon kanske går ut, då sätter hon sig det bältet. Men det här är mellan kimono, så hon behöver inte ha väldigt tunga, dyra bälte. Och det första, den här orangea blomstrade kimono, den är siden, mycket vacker. Hon valde bältet som ska passa. Det är så. Den oskrivna regel för färg. I Japan är det när man blir äldre. Då man lägger vikt i elegans. Inte bjärta, glada färger. Det är därför hon lägger vikt i elegans. Båda. Mm. Tack så mycket.
Och det här är festkimono. När man beställer kimono, då sömmerskan sätter tråd på kimono. Så hon vill att jag ska berätta det. Nu ska hon visa hur man ska ta bort den tråd innan man använder det. Det är som strykjärn. Det ska sitta rakt, snyggt, då sömmerskan sätter trådar och lämnar till användare. Då den som köper kimono eller då vet att den är ny, ingen annan har använt den för henne. Och hennes sätt knyta i ryggen, det heter bunko musubi. Det finns 20 årskända variation att knyta obi bältet i ryggen. Det beror på vilken kimono, vilken obi bälte man har. Men ju valde den här sättet och den är väldigt bra. De dansar, de dansar lätt steg. Som ni ser, den är också fin siden kimono. 100% siden för mogna, eleganta damer. Man, som sagt, man lägger stor vikt i elegans i Japan när man blir äldre. Därför man, när man blir äldre väljer man inte så starka färger. Ser ni? Det här, alla här är festkimono. Om de är bjuden av kungen eller till Nobelpris, då kan de välja den här sorts av kimono. Och obibältet ska naturligtvis dyra och eleganta. Och färgen är valfri. Ni ser elegans hos dem, eller hur? Festkimono avgör hur mönster är placerade på kimono. Inte material, man kan ha polyester också idag. Och obi-bältet, det är knuten, dubbelknut i ryggen. Så ni kan se, lite varierar. Det här är också sommarkimonor och bomull. Och unga tjejer, unga killar passar vad som helst, även det enkla. Det här är lila tonade mönstrad sommarkimono som heter yukata. Yukata är egentligen badkimono förut, men numera hemmakimono, badkimono och festkimono i kvarteret som man ska dansa tillsammans med grannar och så. Det här är herr kimono. I Japan är det är så här. Mannen har inte röd färg i bältet, men jag glömde ta med mig herr bältet. Därför hon har lite röd färg på sin kimono. Det här är också. Hon hoppade in. Hon hade kimono på sig, så jag bad henne hoppa in och komma på scenen. Så hon tränade hastigt, men det går jättebra, eller hur? Och obibältet ska också vara väldigt enkel, betydligt enklare än festkimono. I Japan är väldigt varm och svettig. Man måste tvätta kimono, då är det väldigt enklare med material som bomull och hampa. Och det här är tudelade kimono. Man kan ha obi-bälte på det också. På det viset man behöver inte ha bältet. Det ser väldigt enkel och sköna ut, eller hur? Vem som helst kan använda. Naomi har varit här förra året, så hon är van att stå framför folk. Riva också. Och Naomi har tudelade kimono av polyester, monstrad, hela tyget.
Och vänster till från mig, det är gjort den här tudelade kimono av bomull. Så man kan tvätta både och. Tack! Varje steg de tar, då viks lite kanten av ytter kimono. Så man lägger även tyg, vacker tyg under kimono, så man, det syns. Och egentligen alla ska ha under kimono, men de tjejerna inte är van att ha kimono, så vi skippade. Så hon har, de har bara ytter kimono idag. När det blåser, då syns lite deras långkalsonger och sådär. Det gör inget idag, för det är kallt. Det blåser lite hårt. Ja, det första kimono med många blommor, körsbär, japanska körsbär. Och andra, det är kameliablommor på. Och den är så lätt. Och hon har enkel obi. Och det här är tredje kimono, det här är väldigt känt. Kimono, de som heter, det beror på hur man sätter mönster på kimono. Och det heter kasuri sort. Varje kimono har olika namn, det beror på. Till exempel, de första heter monster, små monster kimono, heter komon på japanska. Och tredje heter kasuri. Tack så mycket. Jag satte lila tyg när det på den här sista gul kimono. När hon går, då syns lite lila. Det är vackert. Det är annan variation av kimono. Man kan leka med kimono efter egen smak. Lila kimono, lång väst av kimono tyg, rosa. Lila passar bra. Och sen blå kimono med guld och svart mönster. Isabella ville ha den här kimono, även det är lite kort, men det gör inget. Så vi får längden med svart under. Men den lila passar jättebra på henne. Och blå kimono passar bra hennes ögonfärg med guld och svart. Bältet. Det är utmärkt. Man behöver inte ha mönstrade kimono. Man kan ha det väldigt enkla kimono. En färgade kimono. Det heter också, på japanska heter det också muji. Tack så mycket. Och Ingrid som spelar på tå, hon har mellan kimono i gul tonat. Hon är väldigt duktig på sig själv. Det här är röd och grön färg. Mönster hämtade från 800-talet. Adlarna som hade makt i Japan. Motivet är från som sagt 800-talet. Hon har Marin har grön kimono och grön ytter kimono. Passar utmärkt på henne. Lila. Det här är lila. Och grå kombination, mitten är nationalfärg, svensk nationalfärg. Hon borde ha haft en flagga med sig kanske. Yeah. Långärmade kimono är bara för ogifta flickor. Så ni behöver inte fråga om hon är gift eller ogift. Ni kan se på ärmar, då slipper ni fråga. Det här är också, hon har klätt kimono på japanskt vis. När man har kimono, man kan inte kliva så
lång tid. Man måste gå kort, trippande steg. Det beror på att kimono är så smal där nere. Tack så mycket. Tre ogifta flickor, ifall ni vill ha fråga chans. Då har vi det här. Dessutom, de är vackra också. Nu kommer ännu mera ogifta flickor. Men mitten, hon gifte sig idag. Hon tar med sig sin man, syn. De är vackra. De är absolut fina fest. Högtidsfest. Kimonor för flickor. Emma valde blå med plommonmönster. Plommonmönster är hämtat, det är symbol. Det hämtar från Kina egentligen. Och det är brudens, det är brudgumma. De har gift sig idag. Igår gifte William och Kate, men idag gifter Olivia med sin prins. Så bruden måste bära sorgfjäder och lite pung i bröst. Och för säkerhets skull, hon har lite svärd i bröst. Om det händer någonting så hon måste ta livet av sig för att svara sin ärade. Sin äder. Ja, nu ska han ta om sig så visa bruden hur vacker hon är. Så, bruden har röd. Det är tjusigt, eller hur? Johanna har grön, vit, högtidsfest kimono och knytit band, lite pampigt, inte vanliga som matlåda som vi brukar ha. Och sen dekorerar lite med orange tyg där uppe. Allt för att vara vacker. Så ni kan titta baksidan hur man knyter. Man kan variera väldigt mycket hur rosetter bak. Men det ska vara pampig och stort ska det vara. Hallå ja, det var 2011 Kimono Show på Kungsträdgården. Tack så mycket att ni kom och tittade på oss. Efter oss kommer Sakura Kåren och Kunga, så stannar vi. Tack så mycket.